så blir vi sugen på lite mat. Och vad är det egentligen man käkar på Stureplan? Det är ju såklart det dyraste, skaldjur. Ja, här har vi då ett småplock från havets skatter. Och ja, ni får ursäkta mig lite, men jag kan knappt bärga mig. Nu är jag jättesugen på att hugga in i det här frisugna ostronet. Idag så ska jag filma en video tillsammans med Lyko.se. Det är en sån här video som tar jättelång tid att filma. Eller kommer säkert filma i 3-4 timmar säkert. Så kommer det ta lika lång tid att redigera. Och sen så ska jag redigera en annan video efter det. Så det här är inte någon jättekul dag. Plus att det är svintråkigt väder ute. Alltså, men det är så tråkigt väder. Åh nej, det ser ut som det kommer börja regna. Ja, det är sant. Jag är en av årets sommarpratare. Jag fick frågan i typ februari och höll på att börja böla. Sen annonsades det på presskonferensen i onsdags och jag började böla. Stabilt! What? Jag är överallt. Superman! We meet again! It is me, your rival. Fight me! There is your weapons. Not here, there is your weapons. Get to the other side. The battle of fates decides now. Are you ready? Superman, are you ready? I'm ready, let's do this! Take your weapon! Let's do this! Take your weapon! Yeah, that's your weapon. Yeah! Säkerhetsvän. Grattis på alla hjärtans dag. Wingardium Leviosa. Inte svårt alls. Det viktigaste är att swish och flick. Okej, swish och flick. Yes. Okej. Wingardium Leviosa. Det funkar ju inte. Men det är för att du inte swishar och flickar tillräckligt hårt. Titta nu igen. Wingardium Leviosa. Jag fick hans Gameboy. Låt mig vara i fred! Sådär, nu är det din tid. Och det allra viktigaste, vad är det? Va? Det är att du tror på dig själv.